Klockan är 7:50 på kvällen, men jag kan stänga av den här. Vad gör jag egentligen här ute? Ser ut som någon form av byggare Bob. Jo, kära vänner. Jag vet inte om det syns, men där ser ni en vit liten rad. Där, ja. Där står en hamsterbur. Vad innebär det? Att jag ska skaffa hamster. Så nu är jag här. Ska jag hämta lite tillbehör. Jag hade ju min förra hamster i ett akvarium. Men dit glömde jag att stänga min dörr. För det var ingen lock på akvariet. Så jag hade dörren öppen till mitt rum. Av misstag har alltid stängt den. Har alltid gått bra. Men ändå kom katten ner med den i munnen. Och sen dess har jag varit utan hamster. Men nu är det dags igen. Nu ska jag försöka packa i det här i buren så att jag får in allting på samma veva. Det blir bra. Okej, nu kör vi. Så, nu befinner vi oss inomhus i källaren. Nej, men jag ska börja tvätta upp sakerna nu. Packa upp ur buren. Tvätta buren. Packa ner buren. Bära upp buren. Få ont i ryggen. Få träningsverk. Ja, något åt det hållet. Så nu kör vi. Hitta gammal mat. Något lite emotional. Men jag är okej. Jag är okej. Och inte lite saker jag tog med in. Och det här är liksom inte ens en tiondel av alla saker jag har. Lite sjukt. Så. Nu är buren tömt. Så nu ska jag skölja av alla grejer. Och hela buren. Sen bara upp. Perfekt. Det värsta är att jag egentligen borde ligga i sängen och sova nu. Men vet ni vad, det här känns mycket roligare. Nu är allting tvättat och klart. Så nu ska jag bära upp det på rummet. Så, några kilon senare. Så allting uppe och här är liksom en normal stor bur. Vi kan sätta dem bredvid varandra. Så. Ni ser skillnaden. Perfekt. Nu ska jag börja inreda, om man säger. Jag vet inte hur jag ska få till bra vinklar på allting jag gör. Men nu är jag i kuffer. Jag har mer ute också, men det var det här som var liksom i buren. Så jag började med det. Jag har lite här på sidan av mig också i den där röda buren som är så. Ja, så det jag vet att jag ska skaffa, det är en dvärghamster i alla fall. Och spoilervarning, ni kommer få se köpet i den här videon. Och alltså, nu vet ju inte jag här och nu när jag ska köpa den. Men det fakt att det kommer vara i den här videon. Alltså jag är så taggad så det är sjukt. Oj oj oj, alltså ja. Ja, det är helt galet, alltså jag förstår typ inte att det är sånt. Här i transportburen har jag ställt typ hälften av hamsterns ägor. Här är, oj, ett sånt här rör, men den är så svår att torka inuti så den ska få stå och torka lite in. Så har jag ju ett helt gäng olika matskålar. Jag tror jag har 5 uppe på rummet. Och sen så har jag haft som mest 4 hamster samtidigt. Så. Men ja, det är ju som ett intresse det här då. Ifall det missades som någon. Jag har, märker jag nu, 3 stycken olika skålar för badsand uppe på rummet också. Kommer köra på den här. Det är som ett litet rum nästan här fram åt hela håll. Nu är det ett hål. Och så är det väggar och botten och sådär. Den körde jag i slutet med min förra hamster också. Och det var riktigt bra faktiskt. Alltså jag har typ inte ens sett mig själv så här glad förut. Nej, det är magi i mitt liv just nu. Här har jag den matskålen som jag tror att jag kommer använda mest. Det är som man ställer så här och så hänger jag vattenflaskan här. Här har jag som en liten iglo. Där man fäster ett rör här och så kan den även gå in härifrån. Så den ska jag också hit på något vis. Och så ska jag hitta någon bra koja. Jag tror när jag provisoriskt ställer in den. Jag tror kanske jag använder den sån här. Så att den inte hamnar liksom nere på backen. Utan att den kommer upp lite grann. Så. Nu är vi inne i hjulet. Perfekt. Jag tror jag ska ha en sån här för typ så här godsaker och en för
ja, annorlunda mat eller vad man ska säga. Vi ser, vi ser. Här är en liten vippbräda också. Ställer vi in. Alltså jag minns typ inte riktigt vad det är för kojor jag har. Men jag får kolla upp det. För det vore ju kul att ha något mer. Jag ska hämta in all sin mat och sånt. Och så ska jag ha en matskål i resebure. Jag ska gå och hämta in maten. Jag har som små kastruller, som ni ser, till maten. Så i den här har jag lite och så har jag små tråkmat i den här. Och så godis i nästa blåa. Och i den då så har jag proteinsticks. Jajamän, så jag hittade 3 matskålar till i den kartongen. Så det är stabilt. Fyller upp lite mat. Jag tänkte att jag skulle få se allting lite närmare, det är lite roligare så. Här är då mitt crib. Mestadels bara hamstergrejer just nu. God morgon på er, idag är dagen, hamsterdagen. Idag händer det. Eller vi ska i alla fall, oj. Händer det? Men vi ska i alla fall åka och kolla på hans kär. Och förhoppningsvis hittar jag något som jag vill ha. Jag är så taggad och sen när jag berättade för mina kompisar bara, alltså jag är så taggad, jag är så taggad, jag har byggt upp det så mycket. Alltså bara, jag ska köpa en hamster och bara, grattis. Ja, men jag är i alla fall väldigt glad, väldigt taggad. Nu ska jag fixa det sista i transportburen. Sen ska vi typ åka, vi ska bara handla lite innan hamstern också. Det här blir grymt. Jag ska fixa transportburen. Och jag tänkte fylla den med mat och vatten. Så vi har min lilla skål här. En av alla skålar. Så tar vi, nu på den här bilresan så tar jag bara vanlig mat. Så finns det mer sen när jag kommer hem. Och så ska jag fylla upp den här med vatten och ställa ner. Här alltså, man ställer vattenflaskan här och så är det som en koja där. Perfect for dvärghamstrar. Katten som anledningen till att jag inte har någon hamst just nu. Står här bredvid mig. Glömde stänga dörren i mitt rum en gång. Och den gången var det kört. Så han kom ner med hamsten i sin mun till oss. Är du min anledning till att jag inte har någon hamster? Luktar den jättemycket. Var det superintressant? Oj, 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 vad det luktar intensivt. Skärp dig. Okej, hörni. Nu bär det av. Nu åker vi och köper en hamster.
Så, då är vi hemma igen. Jag är överlycklig. Alltså, extremt. Han har lagt sig här nu. Det är en kille. Ni ska få se. Han är så bra. Han har lagt sig som en koja. Hej, kompis. Här under ligger han. Hej. Så nu ska jag släppa ut den. Jag har inte bestämt mig helt för något namn än. Men ja, det lutar mot ett namn. Men om ni har några förslag vill ni jättegärna skriva det antingen till mig eller i kommentarerna. Det vore superkul. Ja, sitta här och kika på den. Så gullig. Det stod ju mellan några olika. Och sen hade jag kika på en vit som såg ut som min gamla. Men den är ju inte samma som den. Alltså, skulle jag köpt en vit hade varit för att den såg ut som den andra. Men nu gick jag mer efter personlighet. För att jag fick liksom sitta och hålla på med den. Men sen, jätteschysst. Och ja. Fastnade på den här. Den hade som coolt mönster på ryggen också. Ja. Utforska läget. Så kul. Jag sitter här med hamster. Men jag tänkte visa vad jag köpte till den. Det är bara två saker som jag inte har för höga förhoppningar. Men jag köpte en springboll. Så jag kan ta honom lös på rummet. Alltså jag kanske ska dra en storytime här och nu. Jo men jag hade ju en hamster som heter Lova. För den som undrar. Och hon bodde i ett akvarium. Terrarium, nevermind. Ett akvarium utan vatten i alla fall. Och sen en kväll så glömde jag att stänga dörren till mitt rum. Och vad hände då? Katten kom. Så det är därför jag har varit utan hamster nu i 3 månader. Men det är ändring på nu. Men springbollen har jag här i alla fall. Jag tycker det känns lite, men de säger att den räcker åt varje hamster, sa de där. En hane. Då köpte jag en koja. Koja här. Och det var det. Mat och sånt hade jag redan. Och ja, hamstern har ni fått se. Fortfarande inte kommit på någon namn. Men lutar fortfarande åt samma som jag tänkt på. Men jag tänker inte säga. För jag vill att ni ska säga era förslag innan jag påverkar er. Kom igen med förslag som sagt. Ja, jag lyckades nyss hålla han i min hand. Det kan nog vara det mysigaste någonting. Så sätt. Nu är han inne i iglon. Man hör hon krafsar. Men hörni, tack så jättemycket för att ni har tittat på den här videon. Det har varit supermysigt att spela in den här vloggen. Jag måste bara visa det här också. Att jag har en vippbräda. Den som ni såg förut. Och alltså, jag har aldrig haft en hamster som har använt den här. Han har redan gjort det flera gånger. Bara det är ju kul. Tack för att ni har tittat, så ses vi i nästa video. Hejdå!